idag ska typ jag vet inte om det heter haul, men ja, igår, eller idag men köpte jag en sak och jag tänkte visa den saken. Det är en grej, jag vet ingen haul, men jag vet inte vad jag ska kalla det. Men ja, det är en pennyboard och den ser så här. Det är ett vanligt pennyboard. Jag köpte den på Coop. De är slut nu, men helt enkelt jag köpte den. Och jag har köpt en och den kostar 149 kronor. Om ni vill veta. Och den här pennyboarden är skitbra. Alltså jag har åkt hela den. Och det som är jättedåligt är att den redan har fått lite repor. Jag vet inte om man ser det i kameran. Men den har redan fått repor och det kan vara inte så bra direkt. Men ja. Det är en helt vanlig pennyboard liksom. Det är en helt vanlig pennyboard. Den har sånt här mönster. Och det är en helt vanlig pennyboard. Nu ser jag inte redigt om det är en äkta pennyboard. Men ja. Alltså jag tror inte det är från pennyboardmärket. Men vi får hoppas. Och det är typ det. Alltså jag vill bara visa att jag hade den. Och jag tänkte göra en video där jag typ testar denna. Eller testa. Jag är inte så bra på åka. Jag kan typ inte åka. Men jag tänkte göra en video där jag försöker lära mig bättre. Om man säger så. Ja, men den ser i alla fall ut så här. En halv meter lång typ. Och det är så här. Det som sitter här bara. Hjulen så. Inte så jättespeciella hjul, men det är ju rosa hjul och de är bra. Helt enkelt. Och alltså det var allt för idag. Jag tänkte omboxa lite mer. Eller omboxa. Jag är lite mer så här typ hauls. Eller där visar saker jag typ köpt under dagen. Och jag tänkte också göra ett typ dagens skönhetstips. Inte för jag är så bra på det, men hejdå! Vi ses i nästa video. Jag är jättedålig på att göra videos. Hej då!